sustainable här. Jo, är det inte. Jo, nästan sustainable här. Inte. Och hur är nu här? Vad är det gäller trommel vill och hur? Nu här. Vad är det trommel vill? Tillykke med de tre år, Jonas. Jeg er med. Jonas er fedt og stager her. Jo, og det er i dag. Jonas er fedt og stager her. Jo, i dag. Og hør nu her. Hvordan vi alle tromme vil og høre. Nu her. Hvordan vi tromme vil. Med alle snæk. Råbe vil. Hurra, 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 hurra.